Ja, använd din räknare och ange den formel du får då du anpassar en andragradsfunktion till värdena i tabellen. Jag ska säga en gång till. Jag ska ta fram min skärm där. Jag ska säga en gång till. Om ni använder Casio FX9750 så tryck meny och väljer ni start. Ni kan välja vilket som där start. Okej. Och då skriver ni i list 1 de x-värdena 5, 10, 15, 20. Och sen i list 2 i värdena så är 6, 18, 20, 12. Ni ska göra kalk eller graf först. Därför om ni trycker kalk direkt, F2, så kommer ni till den här. Att ni ska välja en variabel, två variabel. Om ni tar två variabel så räknar man. Ja, vad heter den? Medelvärde. Och sen standardavvikelse. Det är inte den som vi är intresserade just nu. Det är därför att jag skulle inte vilja att ni ska göra det. Så ni ska göra graf först, F1. Så F1 och sen graf 1. Så ser ni att den ser ut som andragradslinje redan. Så vi ska anpassa den. Nu kommer det kalk. Vi ska ta den här med andragrads upphöjt till 2. Så den är andragrad F4. Så kommer den. Så har vi A som är negativ 0,2. X upphöjt till 2 plus 5,4 x plus minus 16. Jag skriver den, men jag behöver inte skriva, ni kan det redan. Så har vi y är lika med negativ 0,2 x upphöjt till 2. Där, oj förlåt. 5,4 x minus 16. Så är vår andragradsfunktion.